Välkommen till Stures modellvärld. Följ med här ska du få se. Det är alltså Hedemora rådhus vi tittar på här. Rådhuset här, det byggdes 1761. Och det gjorde man efter den stora branden 1754, då rådstugan brann ner. Men då byggde man bara en våning. Sen byggdes det på en våning till 1797. På 1800-talet, då fanns det lagård och stall till den här byggnaden också, för borgmästaren, han var även bonde. Det fungerar ju fortfarande som administrationsbyggnad i Hedemora där. Och kommunalrådet Ulf Hansson sitter väl inne här i det här fönstret om jag inte är alldeles fel underrättad. Det finns en del roliga detaljer på den här modellen då. Till exempel en skvallerspegel som sitter uppe vid fönstret här som man påpekade när jag byggde det här huset att den måste du ha med va. Sen finns det ju ett väldigt fint räcke på balkongen här uppe. Med Hedemora granen formad, men det kan jag tyvärr inte åstadkomma i modell utan det får bli en sorts kompromissgrej där. Det här huset innehåller ju också ett annex, tillhör ett annex här. Och det är ritat av Lars Israel Wahlman och det byggdes 1902. Det är arkiv och det har fungerat som tvättstuga och vebod. Föreningen Hantverk och Design tycker att man nu ska göra ett museum av det här. Så man kan dra nytta av arkivet till exempel. Nya grejer som finns är till exempel det här soputrymmet här. Och det kan man titta in. Här finns det då en väldigt trevlig skylt där det står tala berättat vilka som har byggt det, just det utrymmet och när. Men som sagt, det här har vi en speciell relation till. Vi gifte oss här, Karin och jag, och vi står här på trappan nu i brudutstyrsel här. Och en jublande publik står nedanför. Vi åkte då till rådhuset i en lövad folkvagn cab som vi ser här. Ja, det var Hedemora rådhus.